Och 12, 12 punkterna negativ 2 och negativ 4 och sen vi har 0, 0, och sen 2 och a ligger på en rät linje Det betyder att de är, samma, de är i samma linje. Så vi prickar dem negativ 2 4. Vi prickar här negativ 2 4. Där. Negativ 4 menade jag. Negativ 2, negativ 4 och sen 0, 0. Om man förlänger den, om förlänger den här två punkterna med en linje, det ska vara rätt linje, så ser jag att 2 A ligger i där punkten. Så om jag tar en punkt där, där. och Den där punkten har koordinaten, den där punkten har koordinaten. 2 och fyra, det var inte så. Fyra, inte negativ fyra, det måste vara fyra. Så A måste vara fyra.